Då gick mitt kamerafäste sönder, så jag har inte kunnat filma det sista nu. Men det jag har gjort i alla fall är att jag har sågat ut 15 sådana här bitar. Det är de sista som fattas. Och de ska ju sitta på olika ställen då. Här och där och ja, 3 stycken i botten här. Och sen har jag gjort en rejäl sån här förstärkning också i fronten. Med dubbla skivor som jag har laminerat ihop då. Och så har jag dammsugit ur skrovet. Så att det jag ska göra nu är att jag ska laminera fast allting. Så kan man börja lägga in golv sen. Yes. Jag visar hur det blev. Det är bak i båten då. Och det är inte helt, vissa ska justera eller jämna till lite. Sen ska jag slipa allting så att det blir rent och fint. Och här ser det ut fram i båten. Jag satte faktiskt en skiva här. Så kommer jag ha en länspump så att kölvattnet kommer inte gå hela vägen fram, utan kölvattnet som är i ruffen kommer jag hålla för sig och så får det pumpas över med en länspump. Så slipper jag få in oljeblandat vatten i ruffen. Och det jag ska göra nu är att jag ska prova att passa in tanken, bensintanken. Den ska ju vara här. Och så ska jag borra hål för bränsleledningen. Jag ska ha den under golvet här, tänkte jag. Någonting sånt. Så att det är nästa grej. Kör vi. Så, då är jag klar med de här 3 detaljerna som jag ska skruva fast däcket i. Och det blev totalt 22 stycken. Jag tror jag har en kvar att göra. Virket räckte inte till. De har jag glasat in, de är glasfiber, och sen har jag dränkt i lite mer polyester för att de ska bli helt vattentäta. Och så ska jag skruva fast dem emellan skotten. Jag sätter in dem så skruvar jag från andra sidan. Och jag kommer även, innan jag skruvar fast dem, stryka dem med ett lim som jag tänkte tillverka av polyester och någonting som heter aerosil. Och aerosil, det är kiseldioxid som man blandar med polyester, och då får den, det heter tixotrop effekt eller egenskap, att den blir tjockare. Och förhoppningsvis så ska det funka då mer som ett lim, att man kan stryka ut och så sitter det kvar och rinner inte bort. Jag har aldrig använt det här innan, så jag får se hur det funkar. Jag får prova fram lite grann. Kör vi!
Så, då har jag satt i alla 24 bitar blev det till slut i båten. Jag har limmat dem och så skruvat fast dem så de sitter som berget. Och sen har jag också slipat rent allting en gång och dammsugit och gått på med ett lager polyester till. Så nu är det dags att måla allting och då använder jag gelcoat. Och det är samma sak som polyester ungefär fast det är pigment i så att det är som färg. Så man blandar det med härdar också. Och jag tänkte rolla ut på gelcoaten och så dra med pensel efteråt så blir det ett okej resultat. Och mycket av detta kommer inte synas eftersom det är under golvet då, men det blir ett bra skydd i alla fall. Yes, kör vi!